Son of a bitch! Hej! När jag såg att det var Raymond som kom på stranden så... Jag kände att jag vill ju inte ha någon konflikt. Och vill han det så kan han väl försöka, men han kommer ju inte komma någon långt med det. Han kommer vara som att han pratar med en dörr som inte svarar. Så att han får komma och bete sig så han vill. Han är bara för 2 dagar ändå, eller 3 dagar. Jag vet att jag är starkare än honom nu. Så kommer det någon fysisk tävling eller någonting så vet jag att jag kommer vinna. Hej man! Tja! Hur är det? Det är bra, tack för det. Bra, det är bra. Är det bara ni 3 här? Ja. Men den första bråkliga sekund så tänker jag så att just det är Raymond. Jag fattar att det är han, men nej liksom. Måste det vara han. Men det tar bara någon sekund. Men det är ju allting som har varit innan. Att han har varit på mig de första 3 dagarna var han på mig. Jag tror att konflikterna handlar om ledarskap. Fattar ingenting. Är du psykolog? Jesus. Det här är bara vad jag tror. Du vet, gruppsamarbete och allt det där. Det är en sån här grej jag jobbar med, förstår du? En kudde kan jag ta med. Nej! Så har det varit. Jag tror liksom att han kanske blir lugnare nu också när han kommer hit, när vi är lite färre personer här. Nu är det ju de här 2 killarna som har varit här som styr och ställer, så han kommer säkert vara lite lugn, tror jag. Det blir ju intressant att se. Men du borde läsa en skylt som finns runt sidan. Jag tror inte att stämningen eller dynamiken kommer ändras så mycket nu när Raymond är här. Jag, Jonas och Katarina vill hålla en bra stämning. Lag Syd var Lag Syd. Där är gränslandet. Vi kör på andra sätt här.